Jag trodde det inte var möjligt. Ingen trodde på oss. Vi har kämpat, svettats och gråtit. Vi har äntligen uppnått 100 subscribers. Och i och med detta slår vi på stort. Större än någonsin förr. En extra varm choklad. Jag hoppas att ni är redo. För vi ska upp till fjällen. Jag åker 3 timmar i veckan. Jag 11 timmar. Oh shit, alltså, we've been traveling far and wide. Det var väl luren. By on bonny banks and by on bonny braes, where the sun shines bright. Väl fram i stugan kände vi att livet lekte. Rasmus hade precis sagt upp sig från jobbet för att satsa helhjärtat på Bortom Stockholm. Vädret var perfekt och stugan i toppklass. Ja, det kändes nästan lite för bra för att vara sant. Jag hade 11. Vi skulle kunna dra historien bakom den här. Ja, säg det. Loch Lomond. När keltiska män dör utomlands i strid så kommer de att återvända till Loch Lomond. Det finns en historia om 2 soldater på 1700-talet som blev tillfångatagna av britter, tror jag. Den ena blev släppt fri medan den andra dödades. Den som dödas kommer få ta the low road till Loch Lomond medan hans kamrat måste resa den jordliga vägen som kommer ta mycket längre tid. Fy fan. Där ses de igen. Det ska bli jävligt fett faktiskt, jag är skittaggad. Okej, men boys, vill ni avslöja någonting om i morgondagen eller ska allting vara ett mysterium? Första är alltid test. Som en telefon! Hur fan, alltså mina hela händer är skakar. Ja. Bara inte tänka på det. Massa skoj. Massa. Det är så en jävla bra dag. Det är så sjukt. Soligt och fint och för ljust och snöigt och ljust. Man blir bländad alltså. Ja. Det man märker också hur så här snabbt vädret ändras här uppe. Man får verkligen bara njuta när det är så här fint. Alltså det är väldigt vackert här. Fint väder, grillkorv och ett härligt umgänge. Man kunde nästan tro att vi var på en fjällsemester. Men det var vi inte. Hej, vänta! Jag har förberett en liten utmaning till killarna nu. Se om de har tummen mitt i handen eller om de har lite hantverkarkänsla. Så vi ska ta och bygga en släde. Här är de. Varför vi valde att boysen skulle bygga en släde är för att se hur pass händig jag faktiskt var. Men utöver det så är det nog för att det var det mest onödiga, oklara projekt som vi faktiskt kunde göra. Verandan, 90 sekunder. Lite som ett mentalt test. Oj, nyvaken eller? Okej, vad har Rasmus nu gjort för trams igen? Typiskt Rasmus. Vi måste bygga en släde. Varför? Om du behöver... Nej, men tanken är att vi bygger en släde. Hur lång tid har vi på oss då? Jag kommer sätta en timer på 45 minuter. Om vi inte klarar det så får vi sova utomhus i natt. Exakt. Det finns ändå ledtrådar på Färdiga? Let's go! In i Let's go! Det kommer inte att vara så alltså. Jo, jag tror det. Det är ju perfekt. Ja. Miljövänligt med inplastade träplankor. Nej. Vadå?
Vänta bara lite. Jag med. Softa lite. Korta. Sen långa. Jag är inte så nöjd med prestationerna hittills faktiskt. Som sacrifice has to be made. Ingen säger heller att de behöver hjälpa mig, så det ser bra ut. Ola, har vi sågat alla bitar nu eller? Ja, jag tror att vi har... han ska bara finlira den där sista, men sen så vet jag fortfarande inte hur vi ska bygga ihop allting. Han är ju en filur, den där Rasmuthas liksom. Hur, så här, man får tänka, hur ser en släde ut? Ja, exakt. Och vad är definitionen av en släde liksom? Ja. Hur långt kan man dra det här? Hur långt är ett snöre? Fortsätt såga lite bro, det är du som har gjort fel. Vad hugger från Rasmus? Hugger en liten träbit. Lite orolig just nu. Det här är så typiskt Rasmus. Ja. Det här är livsfarligt. Vänta. Tryck inte. Vänta. Här. Wow! Ja, det får vi få andra. Jag tycker inte det ser ut som en släde riktigt. Vad håller de på med? Ja, alltså... Ja. Jag vet inte. Som ni vet vid det här laget så är Bortom Stockholm väldigt taggad på att lida. Helt enkelt i hopp om att få vakna från vardagstristessen för att bryta mönstret. Och så fokuserar ni på att andas och jag räknar. Vi tror starkt på att bästa sättet att rycka upp sig från innesittande vardag är att bara göra något som suger. Eller helt enkelt göra något som är skithäftigt men jobbigt. Varför bygger vi en sladd nu igen? Det borde väl... Vad tycker ni? Så... Alltså den duger väl? Ja, lite snedspik kanske, men... Ja fan, släden klar. Då kör vi mot ännu ett kallbad liksom. Fuck yeah! Vem tar släden då? Det handlar om att lägga sin tyngdpunkt rätt. Del 2 i Rasmus utmaning var att tvinga ut oss i det okända livsfarliga landskapet, fyllt av faror. Vi bara går rakt ut mot skogen för att titta upp en liten bäck. Det är lite blåsigt faktiskt. Ja. Ja, mina fötter är så kalla. Så det kommer bli kallt medan man är näck. Vi hade bara 3 par snöskor på 6 personer, så vad som visade sig vara en liten promenad i skogen för några var en mardröm för andra. Och man vet ju aldrig vilka faror som gömmer sig här ute i skogen. Ser du något? 100 meter fram från Edvin, 200 meter fram från oss. En liten bäck. Ja. Vad händer? Oh my god alltså. Alltså. Jävla balans. Den ser väldigt bra ut. Ja. Cool. Den här är bra alltså. Det här är bra grejer. Och släden made it också alltså. Sjukt bra jobbat. Vi klarar oss till Grytan. Nu måste vi bara se var vi kan hoppa i någonstans där det är tillräckligt djupt. Och det blåser så jävla mycket och det är typ 10 minus tror jag. Hur vi gör det här. Lite på så här. Ja. Har du bra med en?
Vi har gjort det här en gång förut och det var det värsta någonsin faktiskt. Det gör ont. Säg ingenting. Vems sjuka idé var det att göra det här igen utan bastu eller värme eller någon form av säkerhet i närheten? Holy shit, it's in alltså! We got a crazy lunatic crazy dude and it's crazy enough to help 222. Jag gick ner, det kändes lugnt, det var lite grunt men annars ett riktigt bra kallbad liksom. När det väl var dags så kände jag mig cool. Det kändes helt ofarligt den här gången i och med att jag hade gjort det innan liksom. Så att jag lunkade ner där till vattnet i lugn och ro, det var ingen konstigheter där. Och sen så behöll jag lugnet ganska bra i vattnet också. Den här gången var jag och Rasmus i ungefär lika länge nästan. Så ja! Mina fucking armar! Det var i någon minut i alla fall. Det var i typ 10 sekunder just sen. Kom ni inte med? Han klarar det skitväl. Och jag ser Olle få något jävla brutalt lyckorus när han har gjort sitt. Så i mitt huvud så går det så här, okej, så om han får den här piken nu, då måste ju hans botten ha varit ganska djup. Så han måste ha lidit ganska mycket för att kunna må så bra och vara så lycklig. Så det gjorde mig ganska orolig. Alltså, jag var lycklig för att jag gjorde det liksom och att allt gick så bra. Det är någonting som är fel och jag känner inte riktigt, jag kan inte pinga på vad det är. Men jag kommer inte riktigt därifrån. Och helvete, mina fucking armar var fucking skakade. Hur fan, alltså mina hela händer är skakade. Och helvete, mina fucking armar var fucking skakade. Nej! Det där var det sjukaste jag gjort i hela mitt liv. Vi klarar det igen. Alla gjorde det och alla överlevde för att berätta historien. Att det var en ny nivå av kyla vi upplevde gick inte obemärkt. Men med vår gemensamma kraft av teamkänsla, eller grupptryck, kalla vad du vill, så gjorde vi det. Vi bemästrade naturen. Bortom Stockholm 2-0. Under den här resan var middagarna alltid en stor grej. Med tanke på allt slit och alla utmaningar under dagarna så var en god middag det enda som höll hopp över liv. Josef, han gjorde förberedelserna. Han hade förflutit inom kafébranschen och till en helt otrolig teknik när det gäller att skära upp korv. Han skar bitarna så detaljerat och så noggrant så att de nästan blev ett med såsen. Och såsen, den hade Olle ansvar för. Just nu, Josef. Vad hade du i? Vad gav du? Jag hade lite oregano, lite timjan och massa svartpeppar. Svartpeppar, man måste ha mycket svartpeppar. Personligen så kände jag alltid att Olle hade för mycket peppar i såsen, men det var en bra sås så... Det var inte för mycket svartpeppar här. Vadå för mycket peppar? Det kan jag inte neka. Rasmus var en riktig klippa på att göra brasor. Skorstenen användes så sällan i och med att stugan ofta stod tom så hela rummet fylldes ofta med rök precis i början. Men ja, han var ju en stjärna när det kom till de här brasorna och han löste det. Ja, jag skulle behöva lite mer ved. Edvin och Gurra, ja, de var egentligen inte några skogshuggare direkt. Båda var relativt vana vid stadslivet, men gruppen behövde några som kunde fixa de tyngre lyften. Och Edvin och Gurra fick alltid jobbet gjort. Alltid. Så här långt ut i vildmarken så var alltid råvarorna svåra att få tag i. Men med tanke på ryktet vi på Bortom Stockholm byggt och våra numera 100 prenumeranter, ja, då var det nästan som att råvarorna kom till oss.
Det var inte längre ett gäng killar som försökte hitta sin plats i fjällvärlden. Vi var fjällvärlden. Och allt som hände, det gick via oss. Det var numera vi som höll ställningen här uppe i norr. Och ingen skulle någonsin få ta det här ifrån oss. Just as before, happy we will be beyond the sea, and never again I'll go sailing. No more sailing, so long sailing, sailing, no more sailing. Goodbye, farewell, my friend. No more sailing. So long, sailing.